Hallåjsan, hallåjsan! Det här är Wobbly Life. Vi är tillbaka efter lite Unravel 2 här på kanalen. Och det här är alltså ett knasigt spel där man är gubbar som går omkring i världen. Nu låg den softis här nyss. Ska ja, han försvann. Ska vi hitta softis här nu? Han gömt sig. Borde jag se dig? Mysterium. Ja. Är du här inne i alla fall? Ja, ja. Ja, men du ligger där ju! Jag gillar ragdoll. Det är en nice funktion. Det är roligt. Jag försöker komma upp. Men i alla fall, idag ska vi köra lite pizza. Bland annat då. Så interakta med det här. Acceptera jobbet. Där var ju pizzan. Oj, oh, jäklar vad lite tid. Jag vill ha den här. Va? Jag tar hela högen tydligen. Ja, gör det. För jag kan inte göra något. För det var bara en pizza. Upiripiripo. Men hoppa upp på flaket. Yes, jag vet inte. Jag håller i så håller jag i så. Nu, kör! Go! Det här måste ju funka. Det här funkar skitbra. Go! Asbra, en minut har vi på oss. Woo, det är väldigt kort tid att leverera den här. Jag håller i hårt. Ja. Nej, jag ramlar av! Jag kommer, Chaffis! Jag kommer! Ut med handen, gubbjävel. Så, kör! Ja, jag kör! Kör inte in i någon stolpar eller någonting nu. Ja, var det därför du tappade? Jag tror det. Det här är ju bara svårt själv. Faktiskt. Jag vill hoppa upp här. Så, kör! Nu jävlar. Ja. 20 sekunder. Här! Jävla pizzaleverans! Ta den här, din jävla äckel. Jag står på ikonen, tror jag. Ja, det gör du. Åh! Där! Haha! Ja, vi fick kläder. Ja, du fick också där uppe. 20 spänn har du på bilen. Ja, nice. Då ska vi se, vart lämnar vi in det här då? Närmsta... Norrut. Nordväst. Ja, nordväst, ja. Det är vid det där huset här borta. Ja, du ska inte ha dina pengar eller? Ja, de ligger under bilen tror jag, där. Ja. Ja, just det här kommer jag ihåg att vi har varit vid. Så vi ser vad vi kan göra härnäst i det här knasiga spelet. För det finns ju hur mycket saker som helst att göra. Ja, det finns otroligt mycket. Ja, kan man beställa taxi? Kan man åka? Ja, det gjorde jag förut, jag åkte taxi, ja. Jag jobbar ju med taxi. Ja, jag jobbar ju med taxi i något avsnitt här. Ah. För några veckor sedan. Där, ska vi se. 713 spänn. De dyra husen har kostat typ 15 000, tror jag. Oj, de jävlar! De här jättedyra. Ja. Jag såg en ikon här som jag ville kika på. Det var ett förstoringsglas. Ja, just det. Ja. Det är utanför Homer Simpsons jobb. Yes! Jag tar wobbly-grejen här och så gittar jag. Pappadappada! Hoppi hopp! Hoppi hopp! Kan jag åka med? Ja, just det! Det är svinbra. Ja, jag skulle titta på Homer Simpsons jobb här borta, ja. Då ska vi ner dit och dit bort. Där var förstoringsglaset, ja. Ja. Ja, let's go to there! Lite intressant ut. Ja, I want to go to there. Här funkar ju hur bra som helst. Vi kan beställa bil här också i och för sig. Ja, det kan vi göra. En jag har ju räsebil. Jag har ju faktiskt låst upp en till bil som är lite konstig. Alltså, vad är det för någon då? Ska få se. Nej, men det är en hamsterboll. Vart hittar du den? I ett laboratorium. Ja, men vad fan? Jag vill också ha en laboratorium hamsterboll. Det är asfränt. Den här är... Den, jag vet inte om man kan göra något kul med. Oj då! Rullar ner för ett berg eller var det vatten där? Jag kom upp! Och den där kommer fasen upp överallt. Svinbra! Jag får åka runt istället. Det var riktigt jävla bra! Det är så galet spel där. Åh, polisstation! Där fick de snutjävlar! Ja. Jaha, finns det poliser alltså? Det har jag inte sett, tror jag. Nej, det är inga poliser, det är polisbilar bara. Man kanske kan vara polis och fånga skurkar, det vet jag inte. Ja. Men kanske är polis. Det kan man göra. Nu är jag vid laboratoriet, hoppas jag, vid den här forskningsikonen du snackade om. Ja, vad är det för någonting? Jag ska gå och titta här. Det är Jurassic Park! Wobbly Museum! Artefakter från Wobbly History. Okej. We have somehow misplaced most of our artifacts. Och nej, om man hittar artefakter ska man ta hit dem. Jaha. Och så får man rewards. An artifact in the wild looks like this. Det är en ring som glittrar. Har vi sett något sånt? Ja. Ja, vi har ju hittat! Åh, det var ju typ någon... Var det inte någon djur vi hittade i djungeln?
Jo, jag har nog hittat ett par stycken sådana glittergrejer, men jag har aldrig fattat vad det har varit. Du tar hit dem då i så fall. Fan. Nice, då vill jag ju hitta en. Ja. Här har vi 0 av 25. This toxic waste barrels are produced by the Wobbly Power Plant. To safely dispose of them, we feed them gooey looey in the quarry. Ja, det vet jag bara. Det är det där uppdraget vi gjorde. Mm, precis. Gooey looey. Jag har faktiskt gjort det uppdraget. I think this artifact is probably buried somewhere in the main island. Så en dinosaurieskelett. Alltså vi kan få... I will start looking in the jungle for this artifact. Vi kan få hints. Så det är alltså ben och typ käken och så vi ska hitta. Ah, det är okej. Det står, stod exakt vart man hittar dem. Farm Island, så hittar man svansen där då. Vi kanske skulle samla lite sånt, eller? Ja! Farm nice. Island, det vet jag ju vilken det är. Ja. Det är den som är till vänster om oss här. Just det. Men det är där vi körde Farming Simulator. Finns det någon typ av ikon där som visar ungefär? Kan det vara det här gröna som lyser där uppe? Nej. Ja, det är en pengaikon. Ja. Vi kan ju sticka dit och kolla. Måste det finnas någon indikation någonstans på... Vad var det för någonting som var där på den? Svansen till dinosaurien. Aha. Vi kan... Vad? Ska vi ha som pet? Ja, dinosaurien. Det finns inte. Ja, men när man har fått alla grejer kanske man kan få det som pet. Ja. Det fanns ju en petbutik. Ja, ja. Men det skulle man väl också låsa upp eller också bara vara jävligt dyrt. Det var, nej, man skulle låsa upp de roliga grejerna. Ja, det var någonting. Ramlar av. Ja. Ska du med igen eller? Ja, för fan. Så här ska jag inte ramla av. Oh, hej. Så, håll i dig, nu kör vi. Håll i. Det är så jävla svårt att styra dem här. Ja, det är sjukt svårt. Ser vi någon typ av... Typ här kanske man vill gräva till exempel. Undrar om... Ja, vad jag tänkte. Ska man gräva fram dem, tror, eller ligger de på marken? Ja, då kanske i och för sig ligger och lyser gult. Ja, det är sant. Oj, där flög av igen. Ja. Ska här vi... Här har vi en väderkvarn. Den ser suspekt ut. Sus. Ja, den var jävligt sus faktiskt. Wobbly delivery. Ah, det är ett paket här. I see. I want to check. Vart då? Det är jag är nu. Där ute, ja. Man skulle åka i väderkvarnen här. Nej, vänta, nu åkte jag hel. Eller? Där, okej. Okay, så... Vi ser en fan. Där är väderkvarnen. Måste vara på rätt sida här. Ja, yttersidan ska man vara på av den här. Aha, och sen är den uppe i luften där, ja. Ja. Sköp! Se hur många paket jag har faktiskt några stycken. 25. Fick du den? Ja. Ja. Gats. Ja! Kan man bara droppa ner här och bli dyr. Det, har du kört på kossorna som flyger iväg? För du har en achievement för det. Ja, men det har jag väl gjort. Men jag vet inte hur många jag har puttat. Det var... I någon av de här tälten har jag för mig att det var ett paket också. Okej. Okay. Jag flyger som fan. Men... Ja, det gör de. Om man puttar alla då? Kanske man får någon achievement. Om man en... ett kopett. Man rensar av alla kossor här, tänkte jag. Här har om vi tillverkerier. Om du flyger kossor så behöver du inte vara rädd. Ja, det ser jag faktiskt att det gör. Ja, it's only Davan. Nej, man fick ingenting. Där inne då ser det ut som att det är något speciellt. Här kunde man gå in i ett hus, tror jag. Motorcykel! En motorchopper! Unlockar jag. Motorchopper? Unlockar jag! Den var i en liten lada. Ska vi se, du är där borta. Då kanske... springer jag däråt. Ja, jag ska titta i alla bunkrar här också. För den där vill jag också låsa upp. Växthus kanske. Ja, den här var trevlig. Ja. Ju mer man kan låsa upp desto bättre. Det tycker jag, det har jag alltid sagt. Ja, det har jag alltid sagt. Ja, där borta är lådan, ja. Ja. Men det här med artefakten är ju det jag är ute efter. Den borde ju lysa ganska mycket så man kan se den i alla fall. Den ska ju glittra. Ja, precis. Det fanns ju någon studsmatta, va?
på något av husen. Tänkte ifall de var på hustaket. Ja, precis. Den kan ju vara var som helst. Det behöver ju inte vara i marken. Den lär nog inte vara på något ställe som det finns flera stycken. Och typ om det finns 15 lador så lär nog inte ligga i en av ladan, tänker jag. Nej, kanske inte. På något speciellt ställe. Ja, kikar här. Ah! Men det var en traktor där som var typ en liten lada. Ingenting på hustaket, fast den sa att jag kunde hoppa upp här. Det var ju totalt värdelöst. Boopidi boopidi boop. Ja, det är det du är. Tjena, här kommer du. Aj, hittar du inte? Nej, jag gjorde ju inte det. Vi kan titta. Jag kan åka dit och titta. Om jag hittar det. Det var ju vid de där vita... Åh, oh, paket. Grejerna. Men vad fan, då kommer jag till dig då? Det var här inne. Ah! Där. Oh. You don't all say okay. Ja, det var bra, du fick den också. Jag trodde inte det funkade att ta den. Det var ju asskönt ju. Så, 14 kanske, av kanske 90. Kanske därför jag inte hittade den, för att den inte var kvar. Ja, så var det nog. Så kan det ha varit. Fy fan, dumt. Men det är inte så att den finns inne i huset då? Ja, jag gick in här nu faktiskt. Ja, har vi varit i det här huset? Det tror jag. Woo! Oj, vad fan. Är det så man går på, eller? Nej, jag håller i den. Men varje gång jag slår i huvudet så spelar den en melodi. Aha, just det. Har du testat toaletten? Ja, det har jag gjort, man sitter och bajsar. Ja, det är jag hittade en toa här så jag kom på det. Det är skithäffigt. Duscha kan man ju också göra. Jättedumt, men det går. Är det där du spelar på? Vi spelar bara två. Ja då. Det är så jävla dumt. Oh my god. Du hade ju kunnat ligga. Åh! Jag kommer! Nu jävlar startar vi band. Ja, nu kör vi. Det här tror jag blir riktigt nice. Okej. Okay. En, två, tre, fyra. Vi är Dualdi Gaming. Du måste prenumerera. Fy fan, det är skitdumt ju. Ja, tack så mycket jättebra. För att ni, tack så mycket för att ni kikade på det här. Vi hörs imorgon, hörni. Hejdå. Hejdå.